nu är vi i Idrefjäll i en fantastisk härlig miljö med bra väder. Vi är i november och vi är precis innan tävlingssäsongen ska dra igång. Så det är en del halvpirriga tjejer och killar nu inför de stundande tävlingarna som kommer om någon vecka. Så vi är i det sista finliret till att dra igång tävlingssäsongen. Första passet på snön är ändå lite pirrigt tror jag för de aktiva. Det är som lite att få lördagsgodis för dem. Och det gäller att först också att de ska kanske ta det lite lugnt och jobba med sina tekniska nycklar och inte bli för ivriga. Man försöker få sina detaljer, sina nycklar nu som man har jobbat med under året. Få dem på plats både vad det gäller skyttet här och vad det gäller skidtekniken. Att se nu att man kan få dem då ihop även när man är trött och när man kör sina tävlingar. För Team Autoexperten så har det gått väldigt bra i den här träningssäsongen som vi snart är på väg att gå in mot tävlingssäsongen. Först och främst tycker jag att träningssäsongen har gått fort, men det har varit väldigt roligt att se utveckling och vi har haft en väldigt bra grupp som har sparat varandra och vi har fått till väldigt bra läger och träningsplats på hemmaplan. Det här läget på Idrefjäll har gått väldigt bra för oss. Vi har haft drömförhållande från start och nu ska vi avsluta också med en testrace. Så jag är väldigt laddad och ser fram emot sen en världscupstart. Träningssäsongen har gått också väldigt bra. Vi har haft fokus på att utveckla fortsatt med högkvetslägena utomlands. Och sen har vi fortsatt väldigt bra tryck hemmaplan i Östersund. Och avsluta träningsåret med ett väldigt fint snöläger i Idrefjäll. Såklart har vi alltid höga förväntningar på oss. Vi vill fortsatt utvecklas som lag, utveckla nya aktiva framåt. Men också ha våra givna aktiva som kan kämpa för pallplatser och medaljer. Och ta verkligen nästa steg som ett nytt landslag. Hur går det? Det är slitet. Tuff motor. Men, ja. Inte så länge i alla fall. Hur är spåren då? Grymt fint. Det har aldrig varit så här bra. Bra där. Varför har du aldrig varit så här bra då? Alla linkgrepp. Ja. Båda gott inför säsongen då? Ja. Det blir inga bommar i vinter. Hur går det för dig? Det går bra att göra. Hur tycker du det är att vara på läge här i Idre då? Det är kul. Det är väldigt fint väder och bra skidspår där. Och hur är det att säsongen drar igång då? Nej men det är spännande. Det ska bli kul att få tävla igen och jag ser fram emot det. Ja, det är ju sista lägret för det här, den här träningssäsongen och jag tycker det har gått väldigt bra. Min första år på A-laget tycker jag har varit väldigt bra för min del. Det har gått jättebra med all träning och med gänget och det känns som vi har haft väldigt roligt och bra sparring. Så, ja. Det är nog lägret i Frankrike, höjdlägret. Har varit höjdpunkten för mig. Bra. Här i Idrefjäll brukar vi också ha våran media- och partnersdagen. Då kommer alltså allt media från Sverige hit och alla våra partner som är väldigt glad att presentera det här och stötta det här med olika bilder, med olika intervjuer, olika aktiviteter som vi gör tillsammans. Och det är väldigt effektivt för att göra det här på plats så vi inte måste resa till exempel till Stockholm eller vad som helst. Alla kommer hit, vi kan göra det i 2 dagar, alla tillsammans och få ut det maximala. Ja, men jag tycker att vi kan summera det på ett fint sätt egentligen, att vi knyter ihop säcken nu mot säsongen och de här sista passen vi har med lite testrace och tävlingarna om 10 dagar är en bra avrundning på den här förberedelsen hittills och vi har gjort väldigt bra saker så att vi är nöjda med jobbet vi har gjort. Då. Nu ser vi väldigt fram emot att säsongen äntligen börjar.